på en sån här fröspåse så står det att grobarheten är 80%. Det betyder att i genomsnitt 8 av 10 frön gror. Hur många frön kommer sannolikt att gro om man sår 25 frön? Och här så tar vi 25 frön och så multiplicerar vi med grobarheten som var 80%, alltså 0,80. Och 25 gånger 0,8, vad är det för någonting? Jo, det är 20. Så svar. Sannolikt kommer 20 stycken frön att gro.